Då ska jag säga allra först till Ingemar och Maj-Britt och Agneta. Välkomna till Karlskrona, där jag har fått den stora äran att sammanviga Lars-Göran och Ann-Sofie just idag. Lite kul en dag i december, men väldigt festlig för oss som är här. Och jag hoppas att ni har det bra där hemma och kan höra och följa med i alltihopa som sker här. Nu när det äntligen ska bli av, för så är det. Jag gissar att det är fler än ni som tänker äntligen idag. Hörrni, min gamla mormor, hon sa en gång så här. Hon brukar vara klok. Hon sa så här: ett äktenskap blir lyckligast om det är mannen som älskar mest. Och då tänkte hon ju på sin tid. Då tänkte hon naturligtvis att vi kvinnor, vi har de där omsorgerna och lagar den goda maten och alltihopa det där i oss på ett naturligt sätt. Men under den här korta tiden som jag har haft kontakt med er så ser ju jag att ni är verkligen älskande båda två. Och jag tror att det är det allra lyckligaste att vara. För är det någonting jag ska skicka med er? Ni har varit med så mycket. Ni vet vad livet handlar om. Och inte minst så har ni känt varandra i 26 år. Det är en lång, lång tid. Så är det ju just det här att här finns inte en vinnare. Det är ingen match vi ska spela. Och det brukar jag försöka ta med i vigslarna ändå. För just det här när någon börjar tycka att ja, men nu gjorde jag mer än du, eller det var jag som förra gången. Då handlar det ju inte om kärlek längre. Då är det en maktkamp. Och den vågen, den ska vi hålla borta från varje äktenskap, så tror jag. Så bry er om varandra och kämpa inte på det viset. Innan vi träffades här så bad jag er att skriva lite grann. Och det gör jag ju dels för att jag tror att det faktiskt är ganska bra att befästa hos sig själv och formulera det. Varför gifte jag mig med den här människan? Och då fick jag brev från er, enskilt från varandra. Och ni skrev så jättefina saker. Och jag tror att det är väldigt bra det här. Ni har gemensamma intressen, ni har rest och ni kommer säkert att fortsätta göra det. Och dansen inte minst som ni har gemensamt. Och whisky också, om jag har förstått det rätt. Det är någonting där på jäsning så. Och sen berättar ni också att ni har varsina liv. Ni har varsina enskilda intressen. Och det tror jag också är väldigt lyckligt. För att stimulera varandra och för att inte helt likadana. Det är ingen vits att gifta sig med någon som är precis likadan. Det blir ingen utmaning. Men du, Lars-Göran, du skrev så här om Ann-Sofie. Så fin att hon är så helhjärtad i det hon gör. Helhjärtad är ett fantastiskt ord. Att man går in i stort engagemang, i relationen och i kärleken. Fortsätt vara helhjärtad. Och sen skriver du att hon får dig aktiv. Och det undrade ju jag lite stilla om han verkligen behövde ha någon som gör honom aktiv. För du verkar sannoliken vara tämligen aktiv ändå. Du följer med Lars-Göran på alla yttre och inre resor. Och det tror jag också är väldigt viktigt. För genom livet får vi ju utmaningar, eller hur? Den ena gör plötsligen ett krumsprång eller ett harsprång. Och så förstår vi ingenting. Vad ska det bli av det här? Men var generös och följ med. Det blir mycket mer spännande så. Andra saker som Lars-Göran har sagt om dig. Det är inte bara att du är duktig på att laga mat. Utan du är en matkreatör. Du kan trolla ihop någonting fantastiskt geschwint. Och han uppskattar det jättemycket. Och det bekräftar ju bara det. Att vägen till mannens hjärta går genom magen. Eller hur brukar man säga? Så när du är intresserad av färg och form. Och det uppskattar han också. Alltså de sköna konsterna föreställer mig. Att det kan också spegla sig i ert gemensamma hem. Och det är väl viktigt också. Sen är det en sak som jag tyckte var så fint. Att du skrev. Det är den där lilla eftertänksamma stunden. Den pausen som
du Ann-Sofie gör innan du svarar på en fråga till exempel. Och den tycker jag är väldigt, väldigt värdefull och fin. Jag ska ta med mig den och tänka på de människorna som faktiskt gör det. För då svarar man ju kanske lite mer helhjärtat än när man bara springer på alldeles för snabbt. Låt de här sakerna sjunka in hos dig, Ann-Sofie. För det är de här sakerna bland många, många andra sätt som gör att Lars-Göran älskar just dig. Så bad jag ju Ann-Sofie att skriva om dig, Lars-Göran. Och nu är det nog extra pillig, tror jag. Men som vanligt precis så var det ju för det första så här att det var kvinnan som förstod lite före mannen hur det egentligen skulle bli det här. Ann-Sofie förstod långt före dig att du var mannen i hennes liv. Det skriver hon om. Det tog lite tid, men du är förlåten. Nu står du ju här, äntligen i alla fall. Du pushar Ann-Sofie. Du uppskattar hon mycket. Du ger stöd och du ger mycket glädje. Och du stöttar henne även i sorgen, vilket inte är minst viktigt. Ni vet nu vad som gäller. Det är ju både sorg och glädje. Så är ni varandras bästa vänner. Och så ska ni fortsätta. Sen är ju Lars-Göran väldigt envis. Och det kan jag tänka mig kan leda till vissa frustrationer ibland. Sådär. Men det är som vi sa förut. Varför ska man gifta sig med någon som är precis likadan? Så låt honom hållas lite så löser det sig. För han är ju påhittig. Och han är ju fantastiskt duktig. Och sen skriver du så här. Så jag var väldigt nyfiken på att möta dig, Lars-Göran. För den här personen tycker jag var spännande att träffa. Han är en uppfinnare Jocke, professor Baltasar och Skalman i en enda person. Och det är ju spännande att möta en sån person, inte sant? Det betyder också att de har roligt tillsammans. Ni hittar på saker. Ni har roligt. Ni ger varandra generöst. Han är också duktig på att ge komplimanger, skriver du. Och det vet varje kvinna. Inte minst nu när vi börjar gå lite upp i åren. Att det kanske är ännu viktigare idag att fortfarande få höra att man är så fin och rar. De gemensamma sakerna nämnde vi ju tidigare. Och dansen hoppas jag att ni fortfarande håller på. Även om inte Mälarsalen finns längre, tror jag. Men det var liksom där det började. Ja. Nu ska vi dansa med två. Länge och väl och härligt tillsammans genom livet. Och vi ska strax gå på löfterna. Men först är det så här, Ann-Sofie, att Lars-Göran, den här påhittiga uppfinnarjocken och alltihopa, han har som vanligt en liten överraskning till dig. Håll mitt hjärta. Värm min själ. Ta min hand. Och gör mig hel. Med det fina är vi redo att gå in till själva vigselakten. Där ni inför Yvonne och Torell, Ulf och kameran och mig, alla som finns bakom kameran, i kameran, lovar att göra ert allra bästa för att göra varandra lyckliga. Mer än så kan man inte lova här i livet. Men eftersom ni har berättat för oss allihopa nu och inför vittnens närvaro att ni vill ingå äktenskap med varandra, så ska jag berätta först att det här bygger på kärlek förstås och på tillit. Och det är viktiga grundstenar. Och genom att ingå äktenskap lovar ni att fortsätta respektera och stötta varandra genom livet. Som makar är ni, precis som vi berörde tidigare, två självständiga individer. Men nu har ni en lagstadgad union att hitta glädje, kärlek och kraft. Det är alltid ni två tillsammans som ska bli ett och kunna ha den här pakten. Eftersom ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra, frågar jag nu. Vill du, Lars-Göran Berggren,
ta denna Ann-Sofie Danneholt till din hustru att älska henne i nöd och lust? Ja. Vill du, Ann-Sofie Danneholt, ta denna Lars-Göran Berggren till din man att älska honom i nöd och lust? Ja. Då tar vi fram ringarna. För brudparet har varsin ring att lämna över idag. Och så sätter ni på dem. Lite trögt ska det vara så här till en början. Nu sitter de där. Ställ er mitt emot varandra och titta på varandra så där rart som ni ska göra så många gånger. Så tar ni varandras händer. Och så bekräftar vi den här lilla stunden och ringarna och löftena. Kärleken kommer och kärleken går. Ingen kan tyda dess lagar. Med dig vill jag leva i vinter och vår och alla min levnadsdagar. Mitt hjärta är ditt och ditt hjärta är mitt och aldrig jag lämnar det åt dig. Min lycka är din och din lycka är min och gråten är min när du gråter. Med det, kära brudpar, så förklarar jag er nu för äkta makar. Jag önskar er all välgång, mycket lycka och kärlek i ert äktenskap och i ert hem. Och jag hoppas att ni kommer tillbaka till den här platsen och att ni gör den här dagen till er dag fram i livet. Kärleken mår bra av att ha vissa ritualer. Och då kanske ni alla är välkomna att följa med hit till Karlskrona, men välj då lite somrigare väder. Som ett bevis på det som har hänt, om någon inte skulle våga tro att det är sant efter all tid, så får ni här ett bevis på att det faktiskt är sant. Att nu är ni man och hustru. Var rädda om varandra. Vi vill nog gärna se en liten kyss om vi får det också. Grattis. Grattis. Ska ni ta en annan? Jag ser vem det är på. Jag vet inte om det är något annat. Vad handlar det om? Hej då. Nu gör det inget om den som är gifta. Precis, i några minuter. Så. Nu är det redan gifta. Du är allt jag någonsin önskat. Du är allt jag någonsin drömt. Du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt. Och du är den som får mig hoppas. Du är den som får mig le. All min kärlek får du bära. Hela livet vill jag ge.